Hur ska jag byta mitt "är du" lösenord nu då jag jobbar hemifrån? Du kan göra det via Office 365. Gå till paletten, visa alla appar och så ska vi scrolla ner tills vi kommer till ändra lösenord. Här skriver du in e-postadressen, tidigare lösenord, och så väljer du det nya lösenordet som ska ha minst 12 tecken. Kom ihåg att inte använda å, ä, ö.